Hallå, hallå. En vi som man säkert kanske kan känna igen från förra säsongen. Mig i en, jag kanske heter, en gammal skrutt i Belingo. Förresten, jag körde besiktning på den i förrgår. Utan anmärkning. Woho! Sån är jag. Sån är den. Sån är vi. Torsdag idag. Varje torsdag. Förhoppningsvis i vanliga fall. Ett nytt avsnitt av den här kanalen som heter Ultralöpning. Där vi försöker göra det här till en ultralöpare. Men jag hade ju lovat att jag skulle prata om träningsredskap idag. Tyvärr så blir inte det fallet, för jag missade förra torsdagen. Det är andra gången på 3 veckor som jag missat avsnitt och det är inte okej. Men det har hänt lite grejer i familjen som har gjort att jag har helt enkelt fått prioritera bort att lägga ner tid på både träning och på YouTube. Men förhoppningsvis så kommer allting gå bra där hemma och man snart kommer igång igen. Idag tänkte jag istället bara snabbt meddela att jag är faktiskt tillbaka i spåret lite grann i alla fall. Första gången på 2 månader, eller första gången på över 2 månader. Första gången sedan jag sprang Tierra Ultra. Så var jag ute på en joggingtur. Sprang ungefär 5 kilometer i... Efter småstigar, efter ett eluspår i ganska härligt mörker med pannlampa. Otroligt roligt. Fantastiskt bra lampa. Olight H15B som den heter. Kanonbra ljus. Såg alla rötter som var framför mig. Behövde aldrig... Ljuset var absolut ingen anledning till att det inte kunde gå ganska fort efter spåret. Försökte hålla ett ganska bra tempo, körde lite intervalllöpningar också i slutet, bara för att få upp flåset. Snabbt tänkte jag bara, alltså hur ska jag lägga upp det här egentligen? Jag ska springa Ultravasan nästa år i augusti. Jag ska springa ett 5 mils pass som jag ser som ett eget ultralopp i mars. Så nu är det slutet av oktober, så det är några månader kvar fortfarande. Det ska bara ana till den där. Och några månader kvar fortfarande och ja, det kommer bli i snö som jag kommer springa 5 mil. Och hur ska man lägga upp en träning till det? Har ni tips och råd så kom jättegärna med dem. Jag är min egen coach och min egen... Barneman. jag kör ju egentligen helt efter egen tanke hur jag ska träna. Och jag har ju ingen erfarenhet av löpning förutom förra året. Visst fick man lite erfarenheter, men det var ju ganska mycket som misslyckades. Så jag hoppas att kunna göra det bättre i år. Jag har kört otroligt många... För säsonger med både hockey och med fotboll, men det känns som att det är lite annorlunda träning. Då är det ju hemskt mycket intervaller och det ska upplågas och det ska mjölksyra och mycket mycket intervaller, hoppa häckar och sådana saker. Ja, hockey är ju... Stå på gym! Ja, så lät det när man stod på gym. Men jättegärna tips och råd på hur man ska lägga upp en försäsong. Är det bara långpass? Bryter ni av det när ni kör? Kör ni långpass och intervallpass? Kör ni backe? Skriv där nere jättegärna över tips och råd. För jag är ganska lost just nu. Jäkligt mycket på mitt jobb med säsongsskiften och
när man har varit borta i några månader så... Ja, jag ska inte försöka krocka. När man har varit borta några månader från jobbet så blir det en del att göra när man kommer tillbaka. Man får lida för det senare. Först har man lidit att man har varit sjukskriven och sen får man lida att man har varit borta. Så det är en tuff period inför, dessutom jul när det händer grejer inom Handels. Så jättegärna, skriv tips, råd. Jag har inte tid att planera så himla mycket. Så det här blir en kort video. Den blir bara 6 minuter. Helt oredigerad. Oj, oj, oj. Vad händer? Vad händer med livet? Så, tills vidare. Så hörs vi nästa torsdag. Jag ska lägga upp nästa torsdag. Jag lovar. Så hörs vi. Tja. Hej.